Startlistan är Huxtable Homeline, 2 Moneymaker, 3 Frisky Fraser, 4 Defida No, 5 Giant Touchdown, 6 Running Sea, 7 Georgia Limited och nummer 8 Rival Damkar. Spelarna här på banan har gjort nummer 2 Moneymaker till knapp favorit, spelad till 22 tillbaka för en satsad 10. Andrans favorit är Huxtable Homeline, tredjans favorit nummer 4 Defida No. Nu, mina damer och herrar, sätter till rätta i soffan. Bilen ökar fält. Ökar takten, 100 meter kvar till start av 1998 års elit. Alldeles strax är vi igång. Där släpper startbilen iväg fältet. Det är Huxtable Homeline invändigt, utmanas av 2 Moneymaker. Från kommer också 5 Giant Touchdown. Jag tycker att det är Schoss Verbeck som har avgjort spetsstriden med innerspåret sett. Huxtable Homeline med 2 Moneymaker var väldigt, väldigt bra med i början. Väldigt, väldigt bra var hon med och förvånansvärt bra. Och nu får vi den här duellen då emellan. Och så ska vi se vem som kan. Det är galoppera Defida No. Galopp för nummer 4 Defida No. Ett Huxtable Homeline i ledningen med 2 Moneymaker utvändigt. Som tredje häst, där följer 5 Giant Touchdown. Som fjärde nummer 3 Frisky Fraser. Så är positionerna när det är Huxtable Homeline. Schoss Verbeck börjar 500 meter på 1.09,0. Kommentar. Ja, fortfarande stenhårt tempo. Förvånansvärt nog så väljer Atle Hamre ryggen på Moneymaker med Giant Touchdown. Touchdown. Han kunde ha gått i ryggen och fått en smyglöpning i ryggen på Huxtable Homeline. Det tyder på att Atle Hamre är ute för att ställa till med en riktig sensation här. Tredje spinner, spår 7, Georgia Limited. Tredje utvändigt, Jim Frick bakom nummer 6, Running Sea. Så en liten lucka till nummer 8, Rival Damkar. Nu har de bara 700 meter kvar till mål. Huxtable Homeline, 2 Moneymaker, sida vid sidan är 2 Moneymaker. Då stenhårt attackerar nummer 1, Huxtable Homeline. Är på väg att koppla greppet. De passerar 1000 meter där. Klockan visar 1.10,5. Då tar 2 Moneymaker över. Oj, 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 oj. Jag har aldrig sett något liknande. Jag vill påstå att det här är det värsta jag har sett. Hon fullständigt på ett par meter krossade de övriga. Bara klev över Huxtable Homeline. Har han kört för tidigt den gode Wally Hennessy? Frågan är det när det är 300 meter kvar till mål. 2 Moneymaker leder. Det är 5 Giant Touchdown som är på väg att ta upp jakten. Längre ut kommer också nummer 7, Georgia Limited. Galopperar Huxtable Homeline som slagen. 2 Moneymaker. Wally Hennessy leder. 5 Giant Touchdown försöker. Långt ut kommer 7 Georgia Limited. Mycket, mycket snabb. Fortfarande 2 Moneymaker. Det är 7 Georgia Limited som närmar sig hela vägen emot mål. Nummer 2 Moneymaker kommer att röra sig mot linjen och segern är Moneymakers. Nummer 2 Wally Hennessy vinner. Jimmy Takter. Vi lyfter på kepsen för Jimmy Takter, tränare. Detta, Thomas Nilsson, var en fantastisk prestation. Ja, naturligtvis måste man ju fundera över vad hände egentligen med Huxtable Homeline. Det som gav upp så enkelt på baksidan som man gjorde. Någonting var, stod ju inte rätt till där, men ingen skugga över Moneymaker. En fantastisk fin häst och en mycket, mycket värdig vinnare utav Elitloppet. Och jag tror aldrig att vi har sett en bättre vinnare.